trofé. En liten bimbo kvar såg jag, men ett fjolårsdjur, så att en ganska fin storlek ändå. Men ja, man kan inte träffa alla. Så att ibland så händer sånt här. Avståndet här var ungefär 23 meter. Så med tanke på den tillfälliga inskjutningen jag gjorde idag, så borde jag nog inte ha tagit det där skottet. Det känns lite som att det var mera klantighet helt enkelt från min sida. Så att, sånt får man erkänna också.